Ska vi se, här bor 9600. Här. 9600. Kolla här. Svit. Ska vi gå och käka? Ja, ska jag inte ta en bärs då? Jag har typ vit månad. Fan, ja men det är klart vi ska ha en bira. Jag vet inte. Jo, men det är klart vi ska ha en bärs. Ja, en då. Ja, men då... Okej, ett glas bubbligt vin kan jag tycka. Vi tar ett glas. Sen stannar vi där. Ja, okej. Eller ja, det är ju lite kvar. Vi tar... Ja, men vi nöjer oss med ett glas. Det här ska bli skitkul. Ja, det ska det verkligen. Det ska det. Ja, men skål då. Nu kör vi. Saapuu raiteelle 3. Simon, vakna. Vi är i Finland. Men vad hände igår? Jag vet fan inte. Men det var ganska lugnt ändå. Ja, jag tror det. Gick ju oss ganska tidigt, va? Ja. Jag tror jag tappade min telefon igår så. Vad fan är den? Jobben, hissen är här nu. Mamma, vad fan, min telefon? Ja, men vad ska vi göra då? Ja, jag får låna Viktors telefon. Brådis. Fan, då kommer vi slå tuta och grejer. Åh jävlar, vi är i land redan. Här är vi. All right då, ni är välkomna till Finland. Eller vi kan säga välkommen till Finland. Ja, men tack. Detsamma. Tack. Vitsvansjakt står på menyn och ingen av oss har faktiskt ens sett en vitsvans förut. Eller i alla fall inte jag. Nej, inte jag heller. På film. På film bara. Och nu så blir det lite smygjakt. Det blir lite sitta och vaka. Och snön vräker ner. Och när vi satt i bilen och käkade mackor. Det är rätt skruvat. Det var så sjukt alltså. Jag tittar över på Viktor så bara sneglar till vänster. Ja, backspegeln där. Så bara i backspegeln, 3 meter från bilen. Här stod det. Här stod det. Står det alltså en kalv. Bara kollar runt. Det var ju helt jättemärkligt. Ja, och man bara, men alltså det går inte att öppna dörren för att dra den och så vi fick ju bara sitta och filma istället. Men nu ska vi göra en liten variant här, så vi har den här skogsbilvägen som går här. Rakt genom hela marken. Så vi ska turas om liksom lite grann att pyscha oss ömsom på vägen och också vid sidan, så att vi kanske kan hjälpas åt och trycka lite vilt på varandra. Det är typ 1,5 kilometer så någon går i skogen ena vändan och så vänder vi och tar någon skogen andra och sen andra upp på vägen. Jag är rejält nedkyld nu så jag behöver börja röra på mig lite Ja, snart. jo, men det är nog samma här. Ska vi köra? Ja, det tycker jag. Nej, du, här är de ju inte. Det är för blåsigt. Och ligger uppe i backen och tar skydd. Vi smyger tillbaka in i den här jeepen. Jag undrar var spåren är någonstans. Ah, titta. Ditåt. Det är bra. Snöfallet dämpar oväsen man gör i skogen. Det blåser mellan 4 och 8 meter, lite beroende på var man är, men ganska perfekt skulle jag säga. Mitt intryck.
fullt så vindkänsliga som doven exempelvis är. Att pyscha dov när det blåser mycket, det är ju i stort sett omöjligt tycker jag. Vi tänker att vi slår oss ner här en stund i skogskanten. Det smalaste passagen här från andra sidan skogen, över fältet. Så kommer nog Jompa, jag ska säga åt honom att gå och smyga igenom det här området. Då kanske han trycker ut någonting åt oss. Chansning. Vi får se. Här har vi en lång, smal åkertarm som sträcker sig från söder till norr. Kanske 1,5 kilometer. Nu såg jag på kartan här att Simon är i norra änden av den tarmen. Stå kvar här en liten stund och se om han kanske råkar stöta någonting som kommer fram. Och sen ta mig ner i vind för att kunna fortsätta norrut. Och så har vinden rätt. Här helt enkelt. Jompe kommer komma rakt. Han är typ 400 meter åt det hållet. Så han ska zigzacka genom skogen här och se om han lyckas stöta ut något åt oss. Ställer oss upp och gör oss lite redo om det skulle dyka upp någon. Fyra stycken springer åt det hållet, rakt på Simon. Ja, jag brukar knappt säga pass på till honom. Svansen bara som flaggar upp i luften. Det går perfekt nu. Hoppas de fortsätter åt det hållet. Då kommer de gå rakt på Simon. Sköt du inte? Varför jag inte sköt? Ja. Det var en massa bråte och skit i vägen. Och sen... Hade du sallad i förgrunden? Ja, precis. Det var en massa grenar och skit i vägen. Så jag kände att... Sen ville jag se om det var någon kalv på släpptåg också. När den lyfte svansen sen så var ju svansen jättehög. Jag vet inte hur stor skillnaden är på kalvarnas och hinnarnas svansar. Nej. Men kroppsmässigt skulle smal hind eller hind. Ja. Jag såg inga, varken tappade horn. Jag hade det rakt framifrån. Så det var ett hondjur i alla fall. De här djuren har ju inte pensel om de är hane. Man ser inte dicken. Nej, det är helt omöjligt. Ja, det är helt omöjligt att se om det är en fällebock eller inte. Åtminstone på det där. Linjen. Mm. Ja, det är inte som dovhjortarna där liksom Nej. hänger. Så att, men de är ju då enligt uppgift rätt mycket kraftigare i kroppen. Det är svårt att se när man inte är så van vid att titta på de här djuren. Det är ett helt nytt vilt att jaga. Det blir ju utmaningar direkt. Som ni vet så har vi ju ganska ofta rätt så fina pristävlingar för er som tittar och er som är medlemmar på sajten och så vidare. Nu kan man vinna en hel vinterkammostass från Alaska. Detta minus blodfläckar och värmeväst, värmegrejer, med såna här muff man kan stoppa in händerna i med elvärme och massa schyssta grejer. Ett rejält fint pris. Särskilt för dig som jagar mycket på vintern, kanske toppfågel eller ripa. Eller pyschar för den delen på det här sättet. Klicka på länken nedan and you will find out. Nu har vi knallat iväg en bit från Jompen och ska ställa oss i lite förhåll. Så kommer han gå på från andra hållet. Får vi hoppas att han kommer på oss helt enkelt. Det är en chansning. Men vi provar. Vi är Simon på plats där borta och nu ska jag runda in här i skogen mot honom. Vi har precis stött en kalv som vi inte fick med på film. Vi tror att det är en kalv, den såg liten ut. Den gick undan försiktigt, så jag tror inte den är särskilt skrämd. Så vi ska göra ett försök och gå ner och se ifall vi kan runda och komma åt den. På han liksom rundhygget. Hoppas att det går vägen. Fick just syn på en vit rumpa och en svans som stack upp i luften. Ungefär 150 meter åt det hållet. Så får ta mig dit
Den där kalven har sammanstrålat med en hind så de har gått ihop 300 meter högre upp här i skogen. Så vi fortsätter på vägen neråt och sen försöker passa av och se ifall Jompen kommer på dem där. Och se om de kommer ut. Och om vi hittar något färskt längs vägen så kollar vi det såklart. Där kommer den. Jag tar den. Ja, den där är klar. Hur small det? Simon har skjutit. Titta här. Kolla. Vilken päls. Häftigt, vilken upplevelse. Min första vitsvanshjort. Fantastiska djur. Enormt tjock päls. Simon. Bra. Vad kul, kul. Vad gick den efter skottet? Kan ha gått 80 meter kanske. Bra träff. Precis bakom bogen ser det ut som. Oh. Ska vi ta ur den här, släppa fram den till vägen. Får vi ta och fortsätta. Jag håller på och traskar runt på marken och letar efter spår. Om en stund så tänker jag sätta mig och vaka på något ställe där jag misstänker att de kanske kan vara på väg. Dagen börjar lida mot sitt slut och det är inte många timmars dagsljus kvar. 2 timmar ljus kvar ungefär. Grattis! Får man kalla det för vitsvansjägare nu eller? Ja, Grattis. äntligen släppte det. Det tog sin lilla tid. Ja. Om en timme börjar bli mörkna. Jag tycker att det är dags att vi åker och sätter oss på pass och vakar lite. Redan nu? Ja, klockan är 2:45. Ja, kör. 2:45 svensk tid. Ja, just det, precis. Det har rätt i. Ja. Helt rätt. Ja, men det gör vi. Jag är ju full snökamoklädd. Men det behövs inte kan man säga. Jag ska sitta här. Det ser ut som ett litet dass. Jag frusar fast. Ja, just det. Det här blir bra. Och det här hör ju inte till vanligheten. Sitta i en vakenkoja. Jaga hjort. Det är tydligen så de gör här borta. Bitvis. Lindö gård i sydöstra Finland. Finsk geografi är inte min starkaste sida. Men jag vet inte om det här är det som kallas för egentliga Finland. Kan det vara så? Jag är ute på halis nu känner jag. I alla fall är vi i sydvästra Finland. Mellan Åbo och Helsingfors. Oj, nu kommer ett helt gäng. Kolla. Här är en fantastiskt fin gård som ligger liksom på ett... Det är som en ö fast det är ett näs. Det är typ
jättesmala landtungor på varsin sida av den här ön, eller näset då, som gör att när viltet väl kommer så är det ofta här för att stanna. Vitsvanshjorten togs in till Finland från USA på 30-talet. I ett par omgångar, men bara 7 djur överlevde som planterades in. Alltså när de planterades in fanns det bara 7 djur kvar liksom. Och det har nu blivit en population på över 100 000 individer. Det tog nästan 30 år innan det började jagas på dem för att på allvar. Innan det tog fart. Men vitsvansen har ju, de får ofta 2, ibland till och med 3 kalvar som förökar sig snabbt. Och det är härdig rackare. De kan leva på väldigt magra tillgångar och ibland äter de tydligen till och med en om det krävs. Det är också lite intressant, det är licens på de här. Så man får ansöka om en licens, typ en tagg. Eller ja, tagg vet jag inte om det är, men det är licens på den i alla fall. Likt vi har med kronhjortarna hemma i Sverige. Lindögård som är på deras huvudsakliga inkomst är mjölkkossor. Mjölk helt enkelt. Så att de odlar i stort sett bara vall till korna. Men hjortarna käkar rejält av den här vallen, så de får faktiskt köpa till på senare år för att det inte räcker. Så att det är viktigt för dem här att hålla stammen kort. Det här har vi försökt att få till i flera år. Jag och kära Albert som har det här stället har börjat ta kontakt redan tidigt 2019. Men det sket sig och sen kom covid så vi inte kunde komma hit. Men nu är vi här. Och det här har jag verkligen sett fram emot. Fan vad muckar de är mot varandra. Den står och skiter. Är du med? Vänster? Ja. Nej. Nu då? Tar vi. Ja. Ja, nu hörde vi en smäll. Högst troligt så är det Jompe som skjuter. Nu plingar det till i telefonen också. Det gick ju bra. Vi blev varnade innan att de kan vara rejält hårdskjutna, de här hjortarna. Och tydligen har någon typ av konstig förmåga att liksom sluta blöda. Du kan typ så här skjuta av ett ben och det blir typ inte blod. Då blöder det så här 100 meter, sen bara slutar det blöda. Men den här dog rätt ordentligt. Nu kommer det fler här borta. Det måste ju ha en kalv, den ser bra mycket mindre ut. Är du med? Stanna. Ja. Okej, nu får det räcka. All right. Kalv ligger. Här skulle man lätt kunna tro att jag har varit på muggen, men det har jag inte. Jag har jagat och nu ska vi försöka gå och hitta den där kalv. Nummer 2. Jag tror den ligger bara runt hörnan där, men vi ska se om det är som de säger, att de inte blöder så mycket. Vilken fin. Här är en liten. Här är på väg att bli en bock. Några små knölar här i pannan. Och pälsen är otroligt tjock alltså. Men den är väldigt mager. Man känner revbenen sticka ut. De har det tufft nu tydligen. Trots att de stödfodrar så de har inte så räcker. De blir sjuka, blir inte lika stora i kroppen. Och så att det är lite för mycket gjort helt enkelt. Och så den här långa svansen. Som de använder som varningsflagga. Så när svansen sticker upp så här, då bara, nu är det något läskigt.
Syns tydligt val. Jättefin. Jag tror att vi bryter för kvällen och åker tillbaka till Linderö och träffar upp Jompen. Kollar hur det gått med hans. Jag tror han fick 2 kalvar. Tror jag. Alltså maken till icke-blödande vilt har jag inte varit med om. Det är sjukt lite blod alltså. Några små droppar är det bara. Till och med här liksom. Helt otroligt. Här är lite, inte mycket liksom. Tog tyvärr lite långt bak den där. Och långt ner. Men ja. Det var inte det bästa stödet tyvärr. Men det gick ju bra ändå. Minus 4 grader. Och det är ömsom vräker ner. Ömsom kräksnöar. På vissa ställen där det är lite öppet blåser ganska mycket fortfarande. Så det är bara att köra. Här framme vid första öppna fältet här vi hade hoppats lite grann på att de skulle stå här och krafsa lite under snön och leta mat, men här var det tomt. Och snart är det ljust ute och då blir det ju att smyga iväg och försöka spåra någonting genom snön. Det har snöat väldigt mycket. Det har säkert kommit 1,5, nästan 2 decimeter. Så alla spår som är nu är färska. Så vi gör ett försök, smyger ut, kollar om vi hittar något. Nu ska jag börja fischa mig norrut mot Simon. På ena sidan sjön, sen ska vi söderut igen på andra sidan sjön. Men alltså vad fan. Den här legan är inte gammal. Det snöar ju fortfarande. Alltså jag vet ju inte riktigt, men jag tänker mig att vitsvansen är lite grann som dovhjortarna. Att de gillar höglänt terräng så där på dagarna. Ligger och slappar där uppe. Och här är färska spår. Så att jag tänker, man hänger på dem. Håller på att spåra dem genom snön. En grupp på 3-4 individer. Vitsvansarna går inte som regel i grupp när det är handjur. Utan det är bara hind och kalv som går i grupp i stort sett. Ja, vi håller på att pyscha oss fram här. Går så där. Riktigt bitevind, men vi hittade ett spår här ungefär 200 meter bort som såg väldigt färskt ut, så vi går tillbaka till det nu och sen följer vi det. Får vi se om vi kommer på någonting uppe i skogen. Det har gått upp i ett berg, så förhoppningsvis kan vi komma ikapp det. Vi provar på det. Här står 2 stycken. Nej, de är 3. De är 3.
Nu är jag fri. Vad fan hände? Vad fan hände där? Alltså det kändes sjukt bra. Alltså jag höll hårkorset precis mitt i bogen. Och vad kan det vara? 60 meters håll. Men jag hörde inte träffen i djuret. Den tecknade ju inte för 5 öre. Jag såg bara kvar och stirra. Ja, vi följde det här spåret en bra bit. Går ner i en ravin här. Så vi har ganska bra sikt. Vi ska gå fram till kanten och kolla med kiken och se om vi hittar på dem. Eller om de fortsatt över. Dåligt kul fång det där. Precis när vi stod och pratade om att det är jättemärkligt att vi inte gått på någon hjort än. Vi ändå pyschar runt i 3,5 timmar ungefär. Det börjar bli dags för lunch. Ja, vi säkert 3 kilometer mark har vi tagit. Så när vi stod och pratade om det, då reser sig en hjort upp här. Och när jag menar prata så stod vi och viskade. Ja, men det är bra. Vi stakar vidare på den där. Se om den lugnar ner sig lite längre bort. På ungefär 60 meter. Jag siktade på A1 och träffade där. Så att det är liksom... Grejen är inget fel på, utan... Alltså det här är galen. Men jag har bommat. Jag har gått omkring och letat riktigt länge nu. Alltså det är ju inte svårt att se bloddroppar i det här föret. Men vi ska ändå göra ett, vi har inte gett upp det ännu såklart. Det måste vi fortsätta med. Och sen så ska också markägarna skicka hit en hundpatrull om en stund. Sista rycket. Nu ska vi ut och sätta oss i ett torn. Jaga lite på det finska sättet. De pyschar ju inte så mycket här borta. Eller ingenting alls. I alla fall inte på den här marken. De har foderplatser så man sitter på dem. Så sista rycket innan vi åker till båten så provar vi att smyga dit. Och står det något där så gör vi ett försök. Annars går vi upp och sätter oss. De som har marken här, de bedriver inte pyrschjakt överhuvudtaget. Utan det är antingen klappjakt, alltså inte drevjakt med hundar. Utan då går det ett stort gäng med drevkarlar och kvinnor helt enkelt. Och då har de liksom målat ränder i olika färger på träden. Så man ska vara säker på att man går åt rätt håll. Så typ var 50 meter så är det en gul markering. Kanske på ett gult streck som träd så följer man den. Och så 20-30 man som går och trycker allt vilt. Och då har man ju en skjutlinje snarare än en utplacerade skyttar liksom. Och de bedriver då vaktjakt i torn eller små hytter. Så ja, vi får prova och se om vi får fram något idag. Så då har jag kommit fram till foderplatsen som är där. Och det är 1, 2, 3, 4 vitsvansar här. Det här blir lite spännande. Det blir som en pysch, smyga sig fram. Okej, en ganska liten bock. Och vad jag upplever som en fällebock. Alltså 2 bockar, en med hon och en utan. Och den med hon, de är alldeles för små för att skjuta helt enkelt. Vänta en stund till, det kommer säkert mer. Där kommer det ut mer.
som står och tittar hit uppe från skogen. Nu. Är du med på den? Gammal av en anledning. Att den är jävligt försiktig. Stanna till där nu. På vägen. Det tar jag. Alltså den kom sakta gående på vägen här. Och den är gammal av en anledning. Det är för att den är så jävla försiktig. Och jag fick ett perfekt läge och jag tog det. Ja, titta. Här ligger den. Bra skott. Satt väl. Sprang den 30 meter. Vad är 30 minuters skjutljus kvar ungefär för oss hemma i Sverige. Men här får man jaga som sagt dygnet runt här nere i Finland. Så, men både för kamerans skull och för optiken. Och, så kändes det här rätt bra att hinna med. Säg att det här är också en smal hind. Och den var väldigt mycket mindre än de andra stora hindarna som vi såg där. Så vissa av dem kan vara riktigt stora. Skönt att det gick bra i alla fall. All right. Ska fram och kolla på bocken. Det här är så spännande alltså. Det här är så sjukt spännande. Wow. Vilken bäst. De är helt otroliga de här djuren. Alltså, jag skjuter på, kan det vara 60 meter med en 300 rätt i bogen. Och det är inte en enda bloddroppe. Jag förstår inte hur det är möjligt. 8 taggar. Fint utlägg. Ordentligt utlägg liksom. Och den här kommer få en jättefin hedersplats hemma på väggen alltså, utan tvekan. Vilket otroligt minne.